الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Jag vill visa till kunna Allah subhanahu wa ta'ala och frid vare över hans sändebud profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ärade bröder, Allah subhanahu wa ta'ala säger i surat al-Araf vers 175 och berätta för dem. Allah säger till Muhammad, berätta för dem. Till vem? Till muslimerna, till er, i ni själva och jag och allihop och alla människor. Och berätta för dem vad som hände med den, vad som hände den man som vi hade gett del av våra budskap. Allah gav en människa en del av budskapet och som sköt dem ifrån sig istället för att ta hand om de ayat och de budskap han fick. Istället för det han struntade i dem helt och hållet. Och hans gärningar är stor skillnad med det som han ler och som har fått. Djävulen, när han gjorde så, när han struntade på den ayat som Allah gav honom, han blev en alim. Men istället för att använda ilm, för i Allahs väg använde ilm något annat för att följa sina lustar. Så shaitan är bakom honom hela tiden. Djävulen följde honom hack i hel. Och han blev till sist en av dem som efter att själv har vilselett leder andra på avvägar. Allah gjorde honom till Adam som istället för att leda människorna rätt, leder dem vilse. Allah berättar nu till oss, om vi hade velat kunde vi ha låtit honom resa sig ur förnedringen, lyfta upp honom till högre grader, högre nivåer, både i dunya och akhira, med hjälp av budskapen. Men hans hela håg stod till jordiska ting. Och han ville bara följa sina egna böjelser. Han kan liknas. Allah säger att den människan som har gjort så allvarlig brott, liknas som en hund. Han kan liknas vid en hund som flåsar med hängande tunga. Vare sig du kommer hotfullt mot honom eller under honom i fred. Hunden flåser hela tiden för han kan inte reglera sitt kroppsvärme genom flåsning. Om han inte flåser kommer han att dö. Detta är liknelsen om de som påstår att våra budskap är lögn. Berätta därför denna historia. Kanske ska den väcka dem till eftertanke. Och det är oss. Meningen att jag pratar om det är en eftertanke, jag ska berätta varför. Ett dåligt fördöme utgör de som påstår att våra budskap är lögn. De håller sig själva skada. Man skadar sig själv, man kan inte skada Allah. Om du inte följer vad Allah säger, då är den skada bara tillkommer dig själv. Kan inte skada Allah subhanahu wa ta'ala med någonting. Anledningen att jag tog de här ägarna faktiskt, det var någon bror. En av oss, från oss, som en gång vi satt, jag tyckte mycket om honom. Han var väldigt snabb med att ge lite förståelse av Koranens äga och Koranens verser. Så jag beundrade honom. Men sen hör jag att han bidrager människor och tar deras pengar och de fattiga och gör så dumma saker. Det går inte att beskriva. Vilken besvikelse! Vilken besvikelse att Allah gav dig ilm, gav dig budskap och du kunde. Att du inte följer dig som du har lärt, istället gör som shaitan. Shaitan är din fiende. När du struntar i den budskap som Allah gav, shaitan tar dig från örat så här. Du blir tjänare för shaitan. Och shaitan bryr sig inte om dig. Shaitan vill bara att du ska hamna i helvete. Vi söker skydd hos Allah från att vara sådana. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala göra oss från dem som har den här eftertanken. Som lär sig Allah budskap, följer Allah budskap i sina gärningar
Och gör det rent för Allahs skull med ikhlas. Amin. Allahumma ya rabbal alamin, farj an islam wal muslimin. Allahumma baddil halina ila afdali hal. Allahumma kun ma'a ahlina al muslimin fi kulli makan ya Allah. Wa atfi' nar al hurub fi bilad al muslimin. Wa baddil halahum ya Allah min hadha al hal al hal alladhi tardahu lana. Allahumma innaka afuwwun karim, tuhibbu al afwa fa'fu 'anna. Rabbana ighfir lana wa li walidina wa li ashabi al huquq 'alayna. Allahumma ij'alna mimman yaqra'u al Qur'an ويتدبروا القرآن ويعمل بما جاء القرآن ونكون أخلاقه القرآن. آمين آمين يا رب العالمين. عباد الله اتقوا الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.